मैम शहनागर को मतलब अभी मेन लाइक यूट्यूब चैनल वाला तो मतलब ये उसकी थी इसका क्लास स्मोक ऑफ यू सा सा Sex. De här samtalen sen lägger man in dem i frysen sen man ligger där och fryser till sig så blir det som glassen. Det finns med olika saker eller olika smaker finns det. Så jäkla grå. Smakar verkligen Jakob det gör de. Sätta från 1 till 5. Faktiskt en femma. Den var skitgod. Det smakar riktigt isglass. Vad ni favoritglass annars? Om jag får välja på favoritglass så gillar jag faktiskt med en twist. De har den här isglassen med spiral. Och så gillar jag också Kalimbo. Det är också gott. Det är också gott. Det är också isglass. Jag älskar ju så mycket isglass. Det gör jag faktiskt. Det är godast att veta isglassen. Men vad ni har för isglass, skriv det där nere om kommentarsfältet. Det var roligt att veta. Så kan jag läsa sen. Men ja, på återseende så hörs vi i nästa video. Tjingeling!